Jag hoppas att Jamal förstår att det enda alternativet, att den rätta vägen är att gå till partiet Nyans. Om han verkligen vill driva Palestina-frågan och de andra frågor som han brinner för, här kommer han ha ett stort mandat och möjlighet att påverka politiken, ändra delar som han inte gillar, och här kommer han uttrycka sig fritt först och främst. Vi tycker att det är ett folkmord som pågår i Gaza nu, och det är väldigt, väldigt fel att man försöker förtrycka och tysta ner palestinier när de egentligen är utsatta. Den sidan som har blivit förtryckt, som utsattes för tortyr, som har fördrivits från sina hem, terrorstämplats, samtidigt som man visar ett starkt stöd för den andra sidan som utsätter palestinier för den fruktansvärda, tycker jag. Och det är helt oacceptabelt för mig som partiledare för partiet Nyans. Palestinier har rätt att försvara sig. Vi kan inte lösa det här problemet genom att terrorstämpla den ena sidan och den mest utsatta sidan, om vi vill uppnå en lösning faktiskt, om vi vill uppnå en fred. Det är väldigt fel. Det är väldigt befängt, men också förväntat av en regering som är folkmordsromantiker, kan man säga. Jag tycker att Jamal kan lyfta Palestina-frågan till helt annan nivå som en representant för partiet Nyans i riksdagen. Det kommer få en enorm uppmärksamhet där, både nationellt och internationellt. Därför är det bra att han sitter kvar. Vi kommer göra allt för att övertala Jamal, och det kommer påverka svensk politik väldigt, väldigt mycket.